Ett allt mer isolerat Ryssland ska alltså enligt amerikanska myndighetskällor ha vänt sig till Kina för att få hjälp med bland annat militär utrustning. Och därmed så prövas ju Kinas försök att ställa sig neutralt i kriget. Mm, och just den här relationen då mellan Kina och Ryssland ska vi prata mer om nu med Kina-kännaren Kristina Sandklev. God morgon, välkommen hit. Ja, Kinas hållning har ju varit försiktigt neutral, man liksom vill inte stöta sig med någon. Hur märks det och varför vill inte Kina ta ställning? Dels så vill de ju inte ta ställning för att man har den här icke-inblandningspolitiken. Så man vill inte blanda sig i andra länders inre angelägenheter. Sen är det ju också lite så här jobbigt för att Kina har goda relationer med både Ryssland och Ukraina. Och här ställs det nu på spets. Vem är viktigast? Och då är ju uppenbarligen så att Ryssland är viktigare. Ryssland är ju en väldigt viktig energiråvaruexportör till Kina. Det är den näst viktigaste efter Saudiarabien vad gäller olja till exempel. Och man har också liknande intressen när det gäller att man inte gillar den västerländska världsordningen. Man tycker det är ganska tråkigt och jobbigt med den här västerländsk demokrati och liberala världsordningen. Man vill gärna ändra på den så att man kan få igenom sina egna idéer. Mm. Så vilka risker finns det då för Kina att ta liksom ställning för? För Ryssland. Ja, den största risken är ju att de själva råkar ut för sanktioner. Och det är ju det som USA nu försöker hota dem. Förra veckan så gick ju USAs handelsminister ut och sa att vi ser er, Kina, om ni börjar exportera halvledare till exempel, för att det är någonting som Kina inte är helt självförsörjande på ännu, då kommer vi att helt enkelt strypa försäljningen av maskiner som tillverkar halvledare. Och då går hela Kinas fantastiska plan på att bli ett innovativt, teknologiskt ledande, världsledande land, om inte att. Plus att de också behöver, de är ju hårt drabbade av covid, precis som alla andra. Inte minst för att de har den här nolltoleransen mot covid, vilket det kostar ju mycket att stänga ner stora städer och så vidare. Men hur trovärdiga är de hoten från USA med tanke på hur viktigt Kina är som global handelspartner? Alltså, vi har ju sett de senaste åren att Kina håller på att distansera sig mer och mer. Vi talar ju om en decoupling och där har varit mycket, det var ju Trump som påbörjade den här. Men det är ju också faktiskt så att Kina försöker distansera sig från västvärlden. Att man inte vill vara så beroende av västerländsk teknologi och så vidare, utan man ska försöka att förlita sig mer på sig själva. Dock är man inte där i dagsläget. Så att det är nog så att Kina behöver nog fundera ett varv. Mm. För att USA och EU är de absolut viktigaste handelspartnerna. Ryssland står för bara kanske en tiondel av de här ländernas handel. Jo, men jag menar, kan USA göra verklighet av sina hot om de här sanktionerna? Det drabbar väl USA ganska hårt också? Ja, jag tror att med tanke på vad vi har sett här nu, hur den transatlantiska länken mellan EU och USA och EU helt gick från att vara lite oeniga till att, så tror jag nog att USA kan nog definitivt göra verklighet av de hoten. Mm. Det sägs ju att Ryssland hade informerat Kina om sina planer att invadera Ukraina. Vad är det som vad talar för att det faktiskt ligger någonting i det? Putin var ju med på invigningen av OS den 4 februari, och då hade man ju ett möte, Xi Jinping och Putin, och kom ut med att där de bland annat meddelade stora energi, alltså gas- och oljeavtal, och att man hade ett obegränsat samarbete och var väldigt goda vänner. Det som talar för är ju då att de skulle då påstås då enligt en läckt amerikansk underrättelserapport att kineserna bad ryssarna att kan ni vänta med att invadera Ukraina tills efter att OS är slut den 20 februari. För att vi vill inte liksom förstöra inte vår fest ungefär. Och sen så var det ju också så att när Ryssland väl invaderade så hade ju Kina, till skillnad från alla västländer, hade ju evakuerat sina eller uppmanat sina medborgare att lämna. Men det hade inte Kina gjort med sina. Istället så var den första informationen som kom ut från kinesiska ambassaden i Kiev var att ni kan väl sätta fast flaggor på era bilar så att inte ni underförstått och så att ni inte blir skjutna av misstag. Och frågan är ifall de hade samma information som Putin, nämligen att det här skulle gå snabbt, vi rullar in, alla är glada. Clownen som är Ukrainas president smiter iväg med svansen mellan benen. Tre dagar senare är allting över. Nu blev det inte så. Nu är vi inne på tredje veckan. Den så kallade clownen som i Ukraina visade sig vara snarare en statsman som myntade ord typ
jag behöver ingen skjuts, jag behöver vapen, till exempel. Du, alltså, apropå det här mötet där i Peking mellan då Vladimir Putin på besök hos Xi Jinping, hur är deras relation? Hur ser de på varandra? Ja, de verkar ha en ganska god relation. De har ju träffats runt 40 gånger och när Xi Jinping har varit i Ryssland så har de ofta gått och tittat på hockey tillsammans. Så de verkar vara ganska, de är ju ungefär lika gamla. Båda två uppvuxna i stora kommunistiska länder, verkar ha en ganska stark nostalgi från den här tiden. Putin verkar ju ha en dröm om att återupprätta Sovjetunionen, medan Xi Jinping försöker återuppliva Mao för att återskapa moralen i det korrupta Kina. Så goda relationer idag, men om man blickar bakåt då? Ja, det har inte alltid varit så. Efter att Folkrepubliken utropades 49 så skickade Sovjetunionen ett par tusen sovjetiska experter som skulle hjälpa till att bygga upp. Då, de blev väldigt inspirerade med kollektiviseringen av jordbruket. Var ju väldigt intressant. Och det som Stalin hade gjort i Ukraina så körde man samma sak i Kina med ännu värre resultat under stora språnget framåt. Sen så fanns det en hel del meningsskiljaktigheter rent ideologiskt. Och 61 så blev det en definitiv brytning och sen så blev de väldigt stora fiender. Och det var ju det som banade väg för USA till början på 70-talet. Då enligt den här teorin, min fiendes fiende är min vän. Att då återuppta relationerna med Folkrepubliken, eller då den nya Folkrepubliken. Och sen, precis, pingpongdiplomatin och så vidare. Och att vi i väst faktiskt öppnade upp våra marknader, vilket har möjliggjort för Kina att ha den ekonomiska makt de faktiskt har idag. Ja, och apropå den där ekonomiska makten, vi hör ju om Rysslands hårt pressade ekonomi, den elfte största ekonomin i världen efter Italien i paritet med Spanien. Nu än mer hårt pressat med sanktioner och ett krig som man driver. Medan man då vänder sig till Kina, en ekonomisk supermakt. Hur kommer den beroendeställningen se ut framöver? Ja, kineserna är nog väldigt tacksamma över att de har gjort sin läxa och studerat varför Sovjetunionen föll samman en gång i tiden och försöker undvika detta. Och nu så kan de ju dra nytta av ifall Ryssland blir väldigt svagt. Då kanske de kan förhandla sig till ännu bättre gas- och oljeavtal och så vidare, och tjäna mer pengar. Men samtidigt så är det ju då att de måste ju väga det här mot att västvärlden kanske stänger sina marknader. Så att det är väldigt viktigt, tror jag, för oss i väst, inte minst för svenska företag, att faktiskt fundera över hur beroende är vi av Kina. Vi ser ju nu att Ryssland försöker nationalisera alla utländska företag. Kan något liknande hända i Kina? Troligen inte, men det vet vi inte. Men det kan ju ändå att de här två herrarna har suttit och haft någon pojkdröm om att vi ska återuppliva ett stort, liksom, ny liksom, kommunistisk eller ny stormakt här. Mm. Ja, vem vet vad som rör sig i deras huvuden, får man ju säga. Vet. Det återstår att se. Stort tack, Kristina Stanklev, Kina-kännare, för att du kom hit idag.